Böter för kattskjutning. Det är de som har skött en katt här igen. Fartkameror är positiva effekter. Sparande drabbar dem i behov av stöd. Politisk självmord. Utsläpp, ingen miljöbrott. Ingen snabbrenovering här inte. Återuppstår med jubileum. Julavsdelning. Startar en saknad butik. Det var en saknad. Idag släpps första låten. Larsson och Lillebjörn släpper branden på bland annat Spotify. Utbyggda bostadsrätter minskar igen efter topp. Utrymkrävde bygglån. En villaägare i Kristinehamns tätort straffas med avgift om 24 000. Är det dessa som tar över efter Högren? Gymnasiesällskap firade 95 år. Familjer, 25 år sedan. Jultröjans renässans. Vill du också annonsera NKP? Hör av dig. Information, snabbla, nyakristianspodsten.punkt. Ingen bryr sig. Idag ska vi, vad heter det, tänkte jag. Vi ska bygga en studio där jag kan spela in YouTube-videos, podcast, everything. Jag kan streama, spela spel, hålla på med Twitch, live på YouTube, allt den skiten. Vi ska ner i källaren och bygga studio och ni får hänga med. Ha det bra. Kom igen, nu drar vi. Vad tror ni att det är för någonting? Gissa vad det är för någonting. Skriv i kommentarsfältet. Ni får 12 sekunder på er. Gissa vad det är för någonting. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fel. Det är akustikplattor. Jag har beställt på eBay. Skitbilligt var det. Får se om det... Fan vad små de var. Det är ju så här va, att när man bygger en studio då, det som jobbet som här till exempel, då blir det så här. När jag pratar så eker det, det eker. Man vill ju ha sådana där gött ljud. Det bara låter så här. Hej, jag heter Jonas, jag bor i skogen. Det ser väl gött att bada i badkar. Och det blir det om man har bra akustik, så att ljudet inte studsar. Vad är det här för jävla skit? Ja, det är vakuum. Det är vakuumplacerad. Och jävlar, det väcker ut sig nu när jag drar på ljudisoleringen. Då blir det... Okej. Det här var inte riktigt... Har ni tänkt på en grej när man beställer det för Wish och eBay och sådär? Det ser så jävla mycket bättre ut på bild än vad det är i verkligheten. Den här skiten kostar alltså... Jag tror jag betalar typ 1500 eller 2000 spänn eller någonting. I Sverige så skulle den här skiten ha kostat... Men gud, hur många är det? Jag beställde flera hundra stycken. I Sverige skulle den här skiten ha kostat typ... 100, alltså 99 kronor stycken och sån här stod att de här kostade i Sverige. Och på eBay så kostar den typ 5 kronor styck. Men jag tror fan inte att den svenska versionen såg ut så här alltså. Nej, det tror inte jag. Nej. Men vet ni en sak? Tyst. Först måste vi måla och vi måste bygga ett skrivbord och sån grejer. Så först gör vi det, sen sätter vi på den här skiten. Fan vad mörkt det blev här i den sekandet. Nej men här ska det bli studio då, tänkte jag va. Jag målat körsvart här nu, körnappa, så att det blir svårt att se något. Men...
Det kommer bli sån här studiebelysning överallt sen, så det kommer bli nice som fan. Nu ska vi lägga in en matta här, tänkte jag. Say something that will make my day. Cause these memories of her won't go away. Haunting me so I can't sleep. She was a pretty little liar who cut me deep. Cause she left me here alone. Now my bed feels just like cobblestone. Oh, oh. Why did she go? Oh, oh. Was I supposed to know that she'd leave us out tonight? Nu har jag vet ställt in en massa jävla bröt där inne. Så nu ekar det inte så mycket som du gjorde innan. Men jag tänkte ändå visa att det låter lite så här. Hallå! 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 Det här är inte så kul att prata i en podcast med! Det här är inte så kul att prata i en podcast med! Så vi kör en testmening, tänkte jag. För att se vad skillnaden sen. Så ska vi säga då. Jag är en bajskörv! Jag är en bajskörv! Så får vi se sen hur det låter med akustikplattor. Yeah, yeah, yeah! Det här verkar inte sitta så bra. Dubbelhäftande tejp. Vi måste ha någon bra jävla lim. Jag hittade en riktig jävla Karlsons kalasklister här. Jag testade den här jävla liksom kontaktlis som jag smittar på. Det fastnade ju bra som fan. Dock så luktar det starkt som fan. Så jag testar den här nu istället. Får vi se hur det funkar. Jag märker redan hur det blir bättre akustik här inne. Perfekt, kom på din där.
Nu är det inte, vad heter det, nu har jag bara gjort i halva rummet, så där borta är det, behövs det dämpas med akustikplatt och skit. Men i alla fall gjort i halva rummet, och då kan vi bara prova att göra skillnad. Okej. Okay. Jag är ett rövhörd. Hörs någonting nu? Jag är ett rövhörd nu. Jag är en bajskörv. Jag är ett rövhörd. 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 Tänk er själva sen när det, hela rummet är fullt med sån akustikfetter och bara man bara... Jag är ett litet rövhörd. Och det är så jävla gött när det är så bra ljud och allting. Och då blir jag så himla bra på att bo i skogen när jag är lite troll. Jag bor i skogen. Och här är jag lite rövhörd. Ja, ni fattar. Det kommer bli asbra när allt det här blir ordnat. Och jag tänker så här att det är lite mycket att göra för att bygga en studio för att det ska komma med i ett avsnitt. Känner jag. Så att vi gör så här. Vi delar upp det här i kanske 2 eller 3 avsnitt. Nästa gång ska jag skruva lite hyllor. Då kommer allting vara akustikbehandlat som det ska. Då kommer jag skruva lite hyllor. Sätta upp lite grejer. Sätta upp datorer, mikrofoner, studioredskap. Det ska läggas heltäckningsmatta på hela golvet. Det kommer bli nice som fan. Lite belysning och lite såna grejer. Det kommer bli riktigt gött. Så jag tänker att vi kör en del 2 på det. En annan grej. Jag skaffar en ny Instagram som heter Mot100. Mot100. 100 miljoner. Det är en Instagram som jag skapar. Jag kommer även skapa en ny YouTube-kanal. Den här kommer finnas kvar. Men jag kommer skapa en ny kanal där jag bara pratar om ekonomi. Så om ni som följer med på grund av ekonomi så här, eller vill lära er mer om ekonomi, så hade jag tänkt att utbilda helt gratis hur man liksom får en bättre ekonomi, kanske till och med blir rik, stenrik, och går mot ekonomisk frihet. Så det tänkte jag ordna. Så gå in på Instagram, följ mot 100 miljoner. Så ses vi i nästa video. Ha det så jävla bra, så ses vi. Så bygger vi klart den skiten. Perfekt, ha det bra, hej. Jesus.